Hej, jag ska göra en No Mirror Makeup Challenge och jag ska täcka över alla speglar. Jag har täckt över de som det är mest på och så har jag täckt över den. Så, och detta är sminket jag tänker ändå, en liquid eyeliner. Den här sunscreen-paletten, jag hoppas ni ser. Ja, jag hoppas ni ser vad det står där. Annars så står det Cherry Blossom och Peachy Pink. Cherry Blossom. Där Cherry Blossom och Peachy Pink. Hoppas ni ser. Sen detta Sweetberry. Som ni ser så. Inte jättegott. Jag har bara kameran nu bara för att jag inte ska kunna använda fram kameran. Och sen har jag concealer. Bara för den. Ser ni? Ja, jag hoppas ni ser. Sen den här skura borsten som det heter Angel Brush. Och den här. Concealer, om jag inte visade den. Och det jag tänker börja med är concealer. Så då kör vi. Om ni undrar varför jag typ tittar på ett ställe, jag tänkte, vet inte var jag ska titta. Man kan bara göra så här. Ta med en borste och flytta ut. Jag lämnar på ögonen. Jag sitter så här. Jag kan visa att jag har inspelat här. Nu ska jag ta den här So Sweet paletten med Cherry Blossom och Peach Pink. Färgen ser ut så här. Och jag tänker ta den med den här Angel Brush. Så bara tar jag och lägger på ögonen. Nej, jag tog fel! Alltså ögonskuggan kommer inte synas så mycket för att den är typ bra. Jag tycker det är jättesvårt att den spegel. När det gäller typ så här lyckglans eller ögonskugga, måla ögonbrynen och typ så vidare. För att man ser liksom inte, man måste ju ha så att man tänker rätt. Och jag lovar, jag fuskar. Oj, jag fuskar inte. Så där klar. Sedan den, nu ska jag använda den här liquid eyeliner. Och nu måste jag känna. Så, nu får ni se. Så. Så. Och nu lite glansar. Men jag kom på.
Jag får premie för doktorsen. Men då ska jag rätta från Pierre René där Svitberglas. Och då gör jag så här. Jag tycker det känns som att det blir bra i alla fall. Jag kan ha helt fel, jag bara gissar. Och nu ska jag titta, så nu tar jag min sån här bronzer. Som jag inte har någonting kvar i och jag ska lämna. Ja, det var inte det snyggaste, men ja. Ni får önska fler videos. Jag gör sminkning om några dagar. När mina nya produkter kommer, jag gör en review på dem. Så får ni, ja. Önska fler videos. Och det här, alltså det är kul att göra här. Jag ska skaffa hit en kompis så jag kan göra blindfolded. Men, ja. Vi hörs idag.